I cannot stop knitting. My skeins turn into mittens, cardigans, socks, and I knit stitch after stitch, row after row on my needles. With a rhythm like the waves and the beating of the heart, my yarns run through my fingers, day and night, and in between all the things that are called life. Just one more row, and one more, and one more. The soft and peaceful rhythm of the knitting provides opportunities for thoughts, feelings, and discussions about life in general and knitting in particular. A warm welcome to Sofia's Tales podcast. My name is Sofia Karlsson and I live in Sweden. So most of this podcast is in Swedish, but you can always find English subtitles in the settings. Jag kan inte sluta sticka. Mina nystan blir till vantar, koftor, sockor och jag matar fram maska efter maska, varv efter varv på mina stickor. Med en rytm som liknar vågorna och hjärtats slag löper ulltrådarna mellan mina fingrar natt och dag och mellan allt annat som kallas livet. Bara ett varv till och ett till. Stickningens mjuka, taktfasta och rofyllda rytm ger upphov till tankar, känslor och samtal om livet i allmänhet och stickning i synnerhet. Jag heter Sofia Karlsson och jag önskar dig varmt välkommen till Sofias Tales podcast. I dagens avsnitt kommer jag att visa och berätta om några av de fina handgjorda saker vi fick i bröllopspresent. Och jag kommer också att berätta om en bok som betyder väldigt mycket för mig. Jag lagar stickade plagg och sen tar jag med er till Toscana där jag var i juni tillsammans med många fantastiska stickande människor från både Sverige och Norge. Nu är det oktober, som vi också kan kalla socktober. Du har väl inte missat Sofias Sock Mystery Knit Along? Mönstret finns på Ravelry som Sofias Sock Mystery och vi hjälper och inspirerar varandra i Facebookgruppen Sofias Tales Knit Along. Du hittar mer information i förra avsnittet av podden. För Sofias Tales Patrons finns en liten film från vårt bröllop på patreon.com/sofiastales. Där finns också lite andra filmer, behind the scenes och receptet på världens godaste äppelkaka. Fram till den 16 oktober får alla patrons också välja ett gratis mönster från min Ravelry-sida. Hej! Välkommen till ett nytt avsnitt av Sofias Tales podcast. Och tusen tack för alla fina kommentarer och meddelanden jag har fått från er på de förra avsnitten. Det värmer verkligen mitt hjärta och jag tycker det är så roligt att få fortsätta med den här podden. Jag är också så glad att jag har kommit igång med Patreon-sidan på patreon.com/sofiastales där jag bjuder på lite bonusmaterial för de som väljer att stötta mitt arbete ekonomiskt genom att bli månadsgivare via Patreon. Det känns fint att äntligen kunna få ge tillbaka lite extra till er som hjälper mig lite extra. Men som sagt, alla som tittar och skriver och ni som hör av er, jag blir väldigt glad för all support av alla olika slag. Nu kör vi igång med ett nytt avsnitt. I morse hade jag en livesändning i min Facebookgrupp Sofias Tales Knit Along om mysteriestickningen som jag har dragit igång nu under oktober eller socktober. Där vi stickar en socka i flera olika
ledtrådar kan man säga. Mönstret släpps som i ledtrådar en liten bit i taget varje fredag under oktober och början av november. Och varje lördag har jag en livesändning på svenska på morgonen och på engelska på eftermiddagen. Det känns jättehärligt att ni är så många som vill vara med och sticka den här sockan fast ni ännu inte vet hur den kommer att se ut när den är färdig. Förra avsnittet så pratade Madeleine och jag om några böcker som har betytt mycket för oss. Idag tänkte jag berätta lite om en annan bok som har betytt väldigt mycket för mig. Men först så tänkte jag tala om vad det är jag har på mig. Jag har en kofta som jag stickade 2020. Det där året ni vet när så mycket blev upp och ner och hände i världen. Och många av oss var med om saker som vi verkligen inte hade förväntat oss. Eller någonsin hade kunnat drömma om eller tro på eller fantisera ihop. Och för mig var det både på i det stora perspektivet och i det lilla som mitt liv förändrades väldigt mycket. Och innan jag visste att allt det här skulle förändras både ute i världen och i mitt privatliv så stickade jag den här koftan. Och det är ett traditionellt norskt mönster som finns i en av kofteböckerna. Jag hade den för att ha på mig när jag åkte till Trondheim för att träffa en massa stickvänner där. Och det var en helt underbar resa. Och det var väldigt speciellt att vara i den fantastiska miljön med de underbara människorna omkring mig och all den kreativiteten och stickningen och gemenskapen när pandemin bröt ut. Och alla behövde åka hem till sina olika hemländer igen, mitt i det. Det var väldigt speciellt. Och när jag kom hem så var hela mitt liv förändrat på flera plan. Men, alltså, den här koftan har jag inte använt så mycket efter det. Men nu har jag tagit fram den igen för jag tycker att den är hösthärlig. Och jag tänker att den värmer på olika sätt. Men ibland kan ju faktiskt stickningar, plagg vi stickar, bära på minnen som kan vara både vackra och jobbiga. Men för mig så är bär den här på väldigt vackra minnen från den där underbara tiden i Trondheim. Precis innan allt det jobbiga hände. Och sen så tänker jag med tacksamhet på vart jag har kommit efter allt det här. Och då tycker jag att det är så spännande med hur vi inte alltid kan veta vilka vägar vi kommer att vandra genom livet. Heliga Birgitta, hon hade en bön som jag tycker är så fantastisk och som ofta hjälper mig. Som är, Herre visa mig vägen och gör mig villig att vandra den. Vi kan inte alltid veta vilken väg som vi ska gå. Men det är ju precis det här som sägs i sinnesrobönen också, att acceptera det man inte kan förändra. Och sen känna tacksamhet för det man har och det man får och det man kan ge och var man kommer. Och den här boken som jag ville prata om idag, jag tror att jag har nämnt den tidigare någon gång. Den heter Att komma hem av Henry Nouwen. Den är verkligen helt fantastisk. Jag har läst den flera gånger och jag har vikt små hörn dit jag återkommer hela tiden. Jag har ofta blivit hjälpt av ett uttryck jag hörde när jag var ung, att allting handlar om att välja mellan kärlek eller rädsla. Det har jag pratat om flera gånger här i podden också. För så är det ju ofta i livet, att vi kan faktiskt kalibrera vår kompass och välja. Ska jag välja kärlek eller rädsla? När jag hörde det först så blev jag lite provocerad. Men sen började jag ta det här till mig och känna att det faktiskt ofta handlar om det. De saker som känns jobbiga och svåra, det handlar ofta om att jag är rädd för någonting. Och det handlar om någonting i mig själv. Men om jag försöker välja kärlek istället, om jag renodlar valen. Man kan såklart inte alltid göra det. Men för mig har det där valet mellan kärlek och rädsla ofta hjälpt mig väldigt mycket. I den här boken så skriver han, den heter Att komma hem, för den handlar om den förlorade sonen. Och det här Rembrandt-målningen av det motivet.
Här är en svartvit bild i boken av det här motivet, den förlorade sonen. När den ena sonen har ju stannat hemma och gjort allting som man kan tänka är rätt. Och den andra sonen, som kallas den förlorade sonen, har varit borta och slösat bort pengar och gjort knasiga saker och kommer hem. Och pappan står där och välkomnar den här sonen med öppna armar och öppen famn. Och den här boken handlar då om tre olika blickar, om tre olika perspektiv som man kan tänka sig genom att betrakta den här målningen som han gjorde. När han såg den här målningen så tänkte han sig in i alla de tre rollerna som man kan se i målningen. Pappan som står med den här famnen och välkomnar hem den förlorade sonen. Sonen som är hemma och står bredvid och tittar på och undrar varför. Ja, vad han nu undrar, men den rollen av den hemmavarande sonen. Och den förlorade sonen som kommer hem och ligger på knä framför pappan här. Pappans händer som håller om. Men alla de här tre olika rollerna menar han på att vi kan ha, vi människor, i livet. I olika relationer, i olika situationer, i olika åldrar. Och han beskriver det så otroligt vackert och fantastiskt. Och jag blev så här, det är en sån här bok som jag blev drabbad av när jag läser. Ja, verkligen drabbad, omskakad. Jag tycker den är helt fantastisk, att komma hem. Och här så skriver han om ett val som vi ställs inför hela tiden. Där vi kan välja mellan tacksamhet och bitterhet. Eller tacksamhet och tillit. Eller bitterhet. Och det säger sig ju självt vad som han då menar är mest fruktsamt. Och jag känner också att det ligger så mycket i det. Och jag har förstått så mycket mer genom att tänka så. Både när det gäller mig själv och när det gäller människor omkring mig. Bitterhet leder ju aldrig till någonting gott. Medans tacksamhet och tillit kan leda till något gott. Och precis som det här andra valet mellan kärlek och rädsla kan det här valet mellan bitterhet och tacksamhet kanske kännas provocerande för någon. Men jag tror ändå att om man vågar ta det till sig och jobba med det så kan det verkligen stärka. I alla fall har det gjort det för mig, och hjälpa och förklara. Och hitta tillit och tacksamhet. För det finns alltid så mycket att hämta där. Just nu är jag tacksam att få sitta här med er. Och jag tänkte visa lite olika saker idag. Det är lite sån här show and tell som man brukar säga. Visa och berätta. Som ibland barnen tar med sig saker och vill visa som de har gjort. Eller så här. För jag tänker att det här handlar om hantverk. Nämligen stickning. Men även annat hantverk. För att vi gifte oss ju nyligen. Jag och min Håkan. Och vi fick en helt fantastisk upplevelse och dag tillsammans med våra nära och kära. Och vi fick så många fina tal, så många fina minnen från den här dagen och så många fina presenter. Jag tänkte bara visa några av presenterna eftersom det är sånt fantastiskt hantverk av människor nära oss. Till exempel Nina, A Crafter's Tale, som jag pratar om ibland, som är en kär och nära vän. Hon är ju både textilslöjdare och träslöjderska. Hon gör ju så fantastiska nystpinnar. Jag har visat min med ugglan flera gånger. Hon gav oss de här två träskedarna med våra namn. Och hon har alltså gjort dem här själv. Och det här är så sinnligt, tycker jag, som jag känner ofta med hantverk, att bara att känna på den här ytan eller att lukta på, känna doften av träet och oljan på de här skedarna, det är så fint. Och att äta med dem ska vi inte tala om, det är verkligen en sinnlig upplevelse. Så de vill jag visa. Sen så fick vi också av Sarah, eller jag fick av Sarah, ett halsband som hon har gjort. Så
otroligt fint. Hon visar ju ibland de här teknikerna hon jobbar med i sin podd Fibertrek podcast, som är väldigt inspirerande och hon gör så fina saker. Här är ett fint halsband och sen så fick jag ett annat som en annan konstnär har gjort, som hon köpte till mig. Jag hoppas att det här kan synas när man zoomar in det här, men det är så vackert med den här vargen på. För att vi tillsammans har läst den här boken, eller hon introducerade den till mig, Women Who Run With The Wolves, som är en bok som jag tycker är väldigt intressant och stärkande på många plan. Så det känns den här vargen angelägen på det sättet. Men sen så fick vi också två sittdynor av en vän som heter Petra, som är läderhantverkare. Och hon har gjort de här sittdynorna i fårskinn med det här fina trycket på baksidan och de här skinnfollen runt. Och hon betonade i hälsningen som följde med den här sittunderlagen med presenten, att vi måste använda dem, och självklart ska vi göra det. Så att de kommer vi ha med i ryggsäcken när vi är ute och vandrar och ska äta matsäck och så sitta på när det är lite kallt ute. Det blir väldigt fint. Kanske till och med för mig när jag badar kallt, att ha fötterna på när jag byter om, känns som allra bästa för det. Sen fick vi en kudde som jag vill visa. Och den, just nu är den här i kökssoffan, annars brukar den ligga på vår säng. Så här ser den ut. En broderad kudde som Eva, en nära vän, har broderat till oss med våra initialer på och vårt vigseldatum här. Det är ju helt fantastiskt. Vilken fin kudde. Och hon höll ett tal till där hon citerade en saltarsalm. I frid vill jag lägga mig ner och i frid ska jag somna in, tror jag. Jag kommer inte riktigt ihåg nu, men det är saltaren 4:8-9, någonting sånt. Och på engelska så är det: In peace I will lie down and sleep, for you alone, O Lord, make me dwell in safety. Det är så fint. Så hon höll ett tal om hur man alltid kan hitta tillbaka till trygghet och värme och frid på den här kudden när man lägger sig ner. Så jag ville att ni skulle få se, jag ville liksom dela med mig av det här vackra. Jag tycker det är så fint när maskorna i stickningen, stygnen i sömnaden, det man täljer, det vi gör med våra händer, att det manifesterar kärlek som kommer inifrån oss och som vi vill dela med oss av till varandra. För så tänker jag ju alltid när jag stickar eller syr eller hantverkar på något sätt. Så jag tycker att det här var så otroligt fina presenter att få, och så mycket kärlek och tanke bakom. Sen fick vi såklart en massa andra fina presenter som jag inte har med här. Men det här var ett litet urval av sånt som jag kände att jag ville liksom verkligen, på grund av hantverket, dela med mig av här. Och sen är det ju det här som jag visade förut. De här fina virkade rutorna som jag håller på med tillsammans med min svärmor. De här har hon gjort. De är så prydliga och fina. Och vi virkar tillsammans rutor till ett täcke som vi ska ha som överkast på vår säng. Så det känns ju som en alldeles underbar bröllopspresent också, som vi alltid kommer att ha, med den kärleken i varenda maska som hon har virkat. Och som hon har virkat tillsammans med mig också. Det känns väldigt, väldigt fint. Ja, sen tänkte jag visa några saker som jag har sytt. Här är ett fodral som jag sydde till mina stickor. För mina stickor ligger lite huller om buller och här och där och överallt. Ofta får jag köpa nya av storlekar jag redan har, för att jag inte vet riktigt vad jag gjort av dem. Men här är ett fodral som jag sydde en gång för mina strumpstickor. Jag tycker så mycket om det. Så det är en liten sån hantverksinspiration som jag vill dela med mig av också. Och sen rullar man bara ihop det och så har jag det här bandet runt och
mina initialer på. Och sen, den här har jag visat förut, men jag tycker så mycket om den så att den är fin att visa igen. För många blir väldigt inspirerade och vill sy egna. Det här är en mashma kallas den för. Och det är ju ett samiskt traditionellt sätt att förvara sina handarbetsattiraljer. Som ett litet syetui kan man säga. Man kan göra den större eller mindre. Min är väl lite mittemellan stor. Men jag har använt sådana tyger som jag hade hemma bara. Och sytt den här på fri hand. Jag har inget mönster. Men man kan få mycket inspiration på Instagram till exempel. Om man tittar på hashtaggen mashma. Men så här ser min ut. Och här, jag har lite fack och grejer i. Och jag har måttband, trådrullar, stickmarkörer. Nålbindningsnålar och alltid en liten sax och så. Så att jag alltid har med mig de där små sakerna som man behöver när man ska iväg någonstans och så vet man. Här har jag mitt syskrin som är portabelt. Men jag tänkte, eftersom jag förra avsnittet pratade om att laga kläder, så är det flera som har frågat, åh, jag vill se när du syr och lagar. Och jag vet inte om jag är världsmästare på det, men jag tycker om att hålla på med det. Och därför har jag filmat lite närmare bilder på de lagningar som jag pratade om i förra podden. Och tänker att jag ska ta med er på det nu.
us and we say the way. And someday we'll meet again in dreams left on the moon. Yes, you knew my tale before I spoke a single word. I juni i år var det äntligen dags för mig och Britta Arnild att få hålla i vår efterlängtade stickretreat i Toscana. I 3 år blev den uppskjuten av förklarliga skäl, men nu var det äntligen dags. Vi tillbringade en hel vecka på Santa Maria a Ferrano i bergen utanför Florens. Det var ännu härligare än jag hade drömt om. En fantastisk plats. En alldeles underbar grupp med kvinnor från Sverige och Norge. God vegetarisk mat. Ett fint gammalt kapell där vi hade morgonbön och aftonbön varje dag. På förmiddagarna höll jag i ett stickpass. Där jag gick igenom olika tekniker som till exempel lettisk fläta, tillfällig uppläggning, pikåkant, flerfärgstickning och tumkil. Vi stickade 2 av mina vantmönster, rosor i röda och Faith, Hope and Love mittens. På eftermiddagarna hade vi tid för reflektion, vandring, stickning eller vad vi ville på egen hand. Sedan samlades vi för kaffe, te och samtal som inleddes med ett nytt ämne och en reflektion för varje dag. En dag gjorde vi en utflykt till Florens och besökte bland annat San Marco-museet där bebådelsen av Fra Angelico finns att beundra. Det var verkligen en stor upplevelse. Jag är så tacksam för veckan i Toscana, för alla människor, möten och platser som nu finns som vackra minnen i mitt inre. Alla upplevelser och samtal, alla maskor jag stickade där tillsammans med andra. I nästa avsnitt av Sofias Tales podcast kommer min vän Eva på besök och vi ska samtala om restgarnsprojekt och andra viktiga saker. A warm and heartfelt thank you for watching. If you want to support my creative work, you are most welcome to become a patron at patreon.com/sofiastales. Ett varmt och innerligt tack till dig som tittar. Om du vill stötta mitt kreativa arbete är du hjärtligt välkommen som patron på patreon.com/sofiastales. Ett stort tack till Yllotyll, den fantastiska garnbutiken i Uppsala som också finns som webbutik på yllotyll.com. Jag älskar att komma till Yllotyll. Det är som en godisbutik för oss som älskar garn.
Här finns mängder av garn, inspiration och hjälpsam och kunnig personal. Kika in nästa gång du är i Uppsala eller gå in på yllotyll.com vet jag. Sweet, fragile.